Och efter åklagarens besked idag säger forskningsminister Helene Hellmark Knutsson att hon vill se en skärpt lagstiftning kring forskningsfusk för att skydda patienterna. Det är därför vi nu ser över etikprövningslagen. Dels om den är heltäckande, hur tillsynen fungerar, men också så har vi bett utredarna att titta på en högre straffskala så att vi också kan förlänga preskriptionstiden för brott mot etikprövningslagen. Men som patient kan man ju tänka att det inte finns något skydd alls när man ser det här. Och det måste vi se till att det finns ett skydd och att det efterlevs och att vi också har en kultur inom forskningen och inom universitetssjukvården där just både etik, vetenskaplighet men också patientsäkerhet sätts allra främst.